Varmt välkomna hit till Umeå. Det känns jättekul att få stå här idag och ha finfina gäster i form av Maria Blomberg från Stundars museum och i form av Sabina Eliasen från Röda Kors i Harsta. Och de är här idag för att vi har en gemensam nordisk studiecirkel som handlar om att försöka uppmuntra föreningar och att vi som är i föreningslivet ska lära oss att bli bättre på att jobba med att integrera flyktingar och invandrare i våra föreningar och bli bättre på att jobba med inkludering helt enkelt. Och vi genomför därför en nordisk studiecirkel där vi har 3 stycken workshops, en idag här i Umeå, en den 16 oktober i Vasa och en den 30 oktober i Kvæfjord eller i Harstad i Norge. Vi har inte riktigt bestämt oss än vad vi ska vara. Utifrån de här träffarna så kommer vi få goda exempel på hur föreningar i våra nordiska grannländer och även vi här i Sverige har jobbat med integration. Och så kommer vi att diskutera dem sen i studiecirklar som inte filmas. Men vi kommer diskutera dem på alla de här orterna då. Plus i Skellefteå där vi också har en studiecirkel. Så vi har studiecirklar i Umeå, Skellefteå, Kvæfjord och i Vasa. Så hej alla er som är med där och tittar. Särskilt ni i Vasa som är med live idag. Och jag heter som sagt Annika Nordenstam och jobbar på föreningen Norden Västerbotten. Och jag är också den som projektleder det här. Har jag glömt att säga någonting? Nej. Då kör vi. Då tänkte jag så här att ni kommer få prata i 20 minuter var, Maria och Sabina. Och så har ni möjlighet att ställa frågor till dem. Och då kommer jag att upprepa dem, de ni säger i micken, eller att ni upprepar om vi ser hur vi gör, vad som faller sig naturligt, så att de som följer med i livesändningen och i den inspelade sändningen också hör vad som sägs. Okej, ja men då så, Maria, varsågod. Hej, jag heter alltså Maria Blomberg och bor i närheten av Vasa i en by som heter Solv i Österbotten, Finland. I vår by så finns ett museum som heter Stundars. Det är Finlands tredje största friluftsmuseum. Och vi har en museiby med 70 byggnader som visar livet på landsbygden i just västra Finland vid sekelskiftet. Stundars är en förening med några anställda och väldigt många frivilliga. Vi funderar på ett integrationsprojekt och vi ansökte pengar för ett projekt. Och då när det ansöktes om det så funderade vi ju förstås på vart ville vi nå? Varför gör vi det vi vill göra? Och då tänkte vi väldigt mycket på språkkunskaper för det är ju en otroligt viktig faktor för att komma med i samhället. Sen också människonätverk, att känna många människor, att få bygga nätverk. Vi önskar ju också att vi skulle få engagera oss i samhälle och att kunna ge en meningsfull sysselsättning. Sen, bonus, vem är du, vem är jag? De här kulturmötena. Vi visste ju vår kultur. Vi har en historia att berätta om hur vårt liv såg ut för 100 år sedan. Hur relaterar det till idag? Och sen kanske lite där funderar vi på det här med medlemsrekrytering. Kan vi få lite nya medlemmar till föreningen? Men det har inte varit högsta prioritet. Våra erfarenheter från Stundars tänkte jag lite berätta om. Och då handlar det om att vad börjar vi med? Vad hade vi för resurser? Jag berättade redan att vi hade lite personal. Och så hade vi otroligt många personer. Vi har ett stort frivilligt nätverk kring Stundars. Vi är också kopplade till hantverkargillet Björken som är en stark faktor i hela museets verksamhet. Verksamheten är redan etablerad. Vi har en årsklocka vi följer. Årligen återkommande evenemang. Vi är duktiga på vissa saker och kan ta in nya saker och bli duktiga på det också.
Vi har också en fysisk miljö, en hel museiby med 70 byggnader som då finns i museibruk, men vissa av byggnaderna så är också sådana här verksamhetsbyggnader där vi faktiskt kan använda vedeldad ugn. Vi har en bagarstuga, vi kan visa på, ja, vi har en skola från sekelskiftet också. Sen blev vi ju förstås att fundera målgruppens intressen. Vad kan verkligen någon vara intresserad av? Liksom livet för 100 år sedan. Men vi kom nog fram till att vi kunde möta de intressen som fanns. Sen hade vi, men behövde också bygga upp ett lite större kontaktnät för att få kontakt till målgruppen. Och vårt samarbete har varit mycket med Röda Korsets verksamhet. I Finland så är Röda Korset med och driver mottagningscentraler. Så systemet är lite annorlunda uppbyggt i Finland. Så Röda Korset har varit en stark samarbetspartner. Sen har vi också inom den kommunala verksamheten så finns det också stödgrupper, språkgrupper, kvinnokaféer som vi också har samarbetat med. Och sen också undervisning. När man får undervisning på sitt integrationsspråk så har vi kunnat kontakta utbildare. Så vi har samarbetat mycket med skolor och så vidare. Vi har haft och kunnat erbjuda 4 programformer på vårt museum. Vi har haft guidade turer. Jag ska gå lite mer in på de här sen. Men jag berättar kort om dem nu. Och sen har vi evenemang. Alltså det som är årligen återkommande hos oss. I och med gillet, där vi har stark hantverkskunskap, så har vi kunnat hålla hantverkarkurser. Jag tror ni brukar kalla det slöjd här i Sverige. Mm. Sen praktik, alltså att få komma och arbeta. Att få göra en insats och vara betydelsefull för någon. Och i Finland har vi uttrycket talkku. Vi arbetar tillsammans och efter det äter vi en måltid på det. Så det är talkku-begreppet här. De guidade turerna har varit riktigt bra. Vi tänkte att vad har vi att visa? Men vårt museum visar hur man bor, hur man har utbildat sig, hur man går och handlar. Det är totala vardagsfrågor. I Finland kan man integrera sig antingen på finska eller svenska. Så den grupp som då har kommit till oss så har bestämt vilket språk vi guidar på. Och vi har kunnat guida så att vi förstår varandra så bra som möjligt. Vi använder de vardagsord som man lär sig först. Och så får man också berätta. Det finns mycket tid för att själv berätta att men så här bor vi och så här gjorde min farmor och så vidare. Vi har en riktigt stor bondstuga där vi har talat om att bo, äta och sova. Vi har en liten lanthandel. Och då har vi pratat mycket om att handla, skaffa livets nödtorft. Det som nog har varit det nästan bästa har varit en gammeldags skollektion. En av våra anställda är alltså utklädd till sträng lärarinna. Och klassen sitter där och får naglar och öron granskade innan lektionen börjar. Och alla vet att det här är en tidsresa, ett rollspel. Vi är tillbaka till sekelskiftet. Och det slutar ju för det mesta med att någon står i skamvrån. Eller någon läxa är ogjord. Eller man får en rejäl åthutning av lärarinnan. Men det har en tidsresa och lite på ett lekfullt sätt har gjort att det har varit mycket lätt att börja berätta om sin egen skolgång. Om hur skolan fungerar i Bagdad idag till exempel. Sådana frågor har kommit upp. Och att det här med skamvrå, det är inte alls för 100 år sedan som vi tror. Ja. Så det har väckt jättemycket reflektioner. Jämförelser för och nu. Jämförelser mellan olika kulturer. Och sen tycker jag själv att det har blivit mycket tal om utbildning. Hur viktig utbildningen är för att komma in i samhället. Vi har evenemang på museet.
Vi har hantverkardagar för skolgrupper. Vi har barnkalas. 2017 hade vi hela Muminfamiljen på besök. Det var riktigt populärt. Hantverksfester, vi har marknader, julvandring. Lite nytt inslag i vårt program, men mycket populärt. Sportlovskul, där vi har skidspår och sånt. Till de här evenemangerna som redan finns etablerade så har vi försökt bjuda in projektdeltagarna. Till exempel till barnkalaset så har vår kommun, alltså Korsholms kommuns kvotflyktingar, blivit speciellt inbjudna. De har fått fribiljetter och vi har hjälpt till med transporten. För vi är lite på landsbygden så transporten har varit lite sådär knepig. De var med i 2 år och i somras, i våras var jag på ett möte till kommunen och då sa de, barnen frågar efter barnkalaset, får de komma i år igen? Så det är klart att de skulle få komma. Sen också att komma på ett riktigt stort evenemang, kanske till och med delta med en egen programpunkt. Senaste julvandringen så hade vi bakning av internationellt bröd i en av stugorna, så då var det projektdeltagarna som bakat sitt bröd och alla som kom på våran julvandring fick då gå in och provsmaka och diskutera. Vi har underbara bilder, jag tog inte den med här, men där en irakisk ung kille lär finska barn i halare och de har nästan vantarna på att baka pepparkakor. Det är jätteroligt. Så det har vi kunnat göra med någorlunda enkla medel. Lite mera resurser har det varit när vi har försökt hitta hantverk eller slöjd som målgruppen kan vara intresserad av. Vi har haft näverslöjd. Och då har vi i gillet en näverslöjdsmästare som då höll en kurs för deltagarna. Jag tror att det blev pannunderlägg eller någonting. För det är lite knepigt att laga den där kepsen som han hade på sig, läraren. Matlagningskurserna har varit otroligt populära. Vi har kallat det Cooking in Finland för att visa den finska matkulturen. Ja, och vi har ju fått utbytet tillbaka så vi vet ju hur man kokar i andra länder också. Ljusstöpning. Runt jul så har vi ett ganska digert program på museet. Så ljusstöpningen har varit något som vi har bjudit in liksom hela nejdens människor som är intresserade. Så då har det också varit populärt. Bläckslageri. Vi har en bläckslagarmästare i gillet också. Bläckslageri, vad gör man då? Jo, då lagar man pepparkaksformar. Vår bläckslagarmästare har färdiga remsor och visar grundtekniken för hur man böjer de här bläckplåtarna. Och då får kursdeltagarna kanske rita på ett papper en form eller kanske kopiera en form och laga sin egen pepparkaksform. Och den blir färdig på en kort tid. Snabbt att diska av den och upp i köket och baka de där alldeles egna pepparkakorna. Och det avslutar vi med glögg och pepparkakor och tal om traditioner. Mm. Bakning. Ni ser på bild vår stora bakugn. Den är 2 meter djup. Vi har här i sommar faktiskt i vår 30-gradiga värme så värmde vi upp bakugnen förstås. Men det skrämmer ju inte alla. Så det var alldeles underbara bakstunder. Vi tänkte så här att vi bakar lite finskt traditionellt rågbröd. Och så får det liksom komma i retur. Vad har du som du vill baka? Att vi ger frihet att få möta de andra matkulturerna. Och då hade kursdeltagarna med sig lite. Ja, skålar och grejer med allt möjligt gott i. Och som vi tänker då vill de göra det helt och hållet på sitt eget sätt. Men så sa de, nej, vi vill ha det där rågbrödsbottnen. Och så sätter vi på den här fyllningen här som är våran. Och så gräddar vi det. Därför att rågbröd är mycket nyttigare än vitt bröd.
Så där fick vi oss. Men det blev en alldeles underbar kombination. Ja. Så vi har fått lära oss otroligt mycket om bakning på stunders. Sommarens projekt har varit trädgårdsodling. Jag var med och startade upp en kvinnogrupp i våras. Och de önskar mer och mer och mer. Så vi vågar satsa på en trädgårdsgrupp. Vi på mycket enkelt sätt anlade ett litet trädgårdsland för grönsaker på museiområdet. Och så regelbundet under sommaren så har de fått komma och rensa ogräs och se hur det växer. Och faktiskt fått vattna en hel del i sommar. Och nu i september så hade vi det stora taberaset. Då skördade vi det som vi hade odlat. Och den lyckan. Alltså den kan en squash verkligen bli så här stor. Men titta, det här är bönor. Den lyckan. Och de här frågorna till vår kursledare. Hur kan jag göra det här själv? Och möjligheten att faktiskt kunna odla på balkong. Att få göra sin egen mat. Och sen kunde de berätta att det går att hyra små lotter som man får odla på. Den här möjligheten att faktiskt kunna påverka sitt liv och göra sin egen mat. Den glädjen har varit fin. Praktikarbete, som jag då också kallar för talko. Vi har förberedelser för evenemang. Vi vårstädar hela uteområdet. Alla föreningens medlemmar bjuds in och projektdeltagarna också. Det tar ett tag att rensa hela vårt stora museiområde, eller refsa. Och så åker vi traktor på slutet och så går vi och dricker kaffe och äter smörgås vid den öppna spisen i en av museistugorna. Så där som avslutning som man gör. I byggnadsvård har vi också fått mycket händig hjälp. Det tar tid och tålamod att spika ett pärttak. Men det har vi fått hjälp med av projektdeltagare som har kommit med och hjälpt till. Och fått känna att de gör en insats. De bygger också på vårt museum. När vi har haft skolgrupper så har vi också kunnat ha äldre projektdeltagare med som handledare till de här skolgrupperna. Så de har liksom fått hjälpa till där de har en språkkompetens som vi inte har. Så det har varit mycket behövligt. Killarna på bilden här, det är deras första korvförsäljning. Som ni vet är korv den finska nationalgrönsaken. Så korv är väldigt viktigt, även på stunders. Det är ett barnkalas på gång här och som ni ser är det lite tomt. Killarna var jätterädda att ingen ville komma och köpa korv av dem. För de såg ut som de gjorde. Hela barnkalaset började. Området fylldes med människor. Men folk kom inte och köpte korv. Och pojkarna var ju helt säkra på att nu är det ju för att de ser ut som de gör som ingen kommer. Men det de inte visste är att finnar, de gör det roliga först. Sen äter de korv. Så innan kvällen var slut hade de ju fått sälja korv så det stod härliga till. Stoltheten hos dem när de har fått serva våra besökare på den finska. De har snappat upp. Det har varit kundbetjäning på högsta nivå. Även svenska. Så de måste lite sådär läsa av. Och kunna några små fraser på både finska och svenska. För att få den där korven såld. Mitt sista ord där är lauan tai makkara. Jag vet inte om ni vet vad det är. Lauan tai, det är lördagskorv. Och det är ett av de första orden man kan lära sig. Jag säger inte vem av killarna. Men han kunde ordet lördagskorv. Så när han sålde korv så sa han lauantai makkara. Och så gav han korven och så sa han lauantai makkara. Och så gav han korven tills han kom på. Det var ju onsdag. Det var ju en onsdag han stod och sålde på. Men inte gjorde det någonting. Så han bytte till keskiviikko makkara. Och det betyder alltså onsdagskorv. Så vi har haft onsdagskorvar sålda på vårt museum. Det är språkträning det. Under 2,5 år
har vi njutit och haft roligt, men vi har inte varit helt utan utmaningar. Språket är ju nog kanske den knepigaste. Det går att komma runt, men det tar tid att göra sig förstådd, att förklara. Och överenskommelser. Vi träffas här klockan. Tidsbegrepp också. Nästa träff är den 14 oktober. Ja, men när är det då? Ja, om 2 veckor. Att den här kalendern som jag tror att vi ofta har i huvudet helt per automatik, så finns inte i alla huvuden. Och det behöver vi förstå. Att vi säger, inte den här söndagen, men sen den söndagen. Att verkligen förklara och tidsbegreppen och kalendrar. Vi är ju så fast. Transporter. Speciellt för oss som då är faktiskt lite på landsbygden. Vår busstrafik är i det närmaste obefintlig. Det går skolbussar och kanske 1 eller 2 bussar om dagen. Så vi kan inte förvänta oss att våra projektdeltagare kan ta sig till oss självständigt. Så där har vi fått hjälpa till en hel del. Sen väder och kläder. När vi har en skiddag och vi har fixat fram alla skidor och nu ska vi ha roligt och skida. Så kan man komma i lågskor utan mössa, utan vantar och en väldigt tunn jacka och kanske lite för kort och sån här. Så det har vi fått lite försöka kompensera. Och sen övrig också livshantering. När jag börjar lära känna någon, så börjar den människan också berätta om sitt liv. Vad som krånglar, vad som inte riktigt fungerar. Och då behöver man finnas med där och kanske tipsa. Kan du vända dig åt det här hållet? Det handlar alltså om en livshantering. Hur hanterar vi livet som helhet? Det är inte bara att komma på kurs. Det finns ett helt liv runt omkring som man behöver någon människa att prata med. Och med utmaningarna kommer också möjligheter. Det är roligt att hämta och föra. Att få plocka in några kursdeltagare i bilen. Och så har vi kanske 20 minuters bilresa innan vi är framme. Då har vi redan tränat tiden och överenskommelsen. Vi träffas där och där. Och då har vi så goda samtal i bilen, för vi lär känna varandra. Vi kanske inte, det är inte första gången vi träffas, så man frågar upp, hej, hur är det med dig? De frågar alltid om de har träffat mig tidigare, om min familj. Och jag frågar ju förstås hur de har det. Och man lär känna varandra. Sen när man är på plats så ser ni här på våran skidda. Han hade nog ganska så bra med kläder på sig. Men det är mycket information om vad som behöver tas med. Och vad vi har för temperaturer och väder. Och så har vi väldigt ofta också helt av praktiska skäl ordna med reservkläder. En påse vantar, lite extra socker. Och sen när vi har våra skiddagar, vi har en stuga varm. Och så serverar vi varm dricka och bullar där. Gå in och värma upp dig en stund innan du slänger dig på skidorna en gång till. 2,5 år. Vi avslutar vårt projekt här i oktober. Vi har fått vara uthålliga. Den här finska sisson, vet ni. En liten envishet och uthållighet som behövs. Vi vill lära oss att vara flexibla och förstående. Vi har mött människor som har så mycket mer i ryggsäcken än vad vi från början kunde förstå. Det kan vara någonting annat som upptar dina tankar den dagen som vi träffas. Och då måste jag förstå det. Och där kan också många gånger vara någon kris i bakgrunden. Så krishantering behöver vi vara medvetna om att det finns. Och också kanske lära oss att bemöta. Efter våra livliga kurser eller stora besök om någonting har hänt. Vi har väldigt ofta debriefing. Alltså vi som har jobbat med det sätter oss ner och funderar. Hur har dagen gått då? Och hur har vi det nu? Räcker vi till? Orkar vi? För att viljan att hjälpa är enorm. Så, och det ger så mycket.
Men man måste lära sig att sätta sina gränser. Vi har många gånger sett behov som vi har konstaterat. Ja, men nej. Vi måste hitta flera som kan hjälpa. Vi kan inte ta alla bitar. Mm. Men vi har en stor vinstutdelning på bilden. Avslutningen på Cooking in Finland. Vi har en irakisk brakmiddag. Jag har aldrig ätit så god mat. Aldrig haft så god gemenskap. Vi sitter på vårt lilla hantverkartorg och äter tillsammans. Vi har fått vara med och bygga samhälle tillsammans. Det är det här vi har idag. Vi har fått ge. Och vi har också fått ett mycket större perspektiv på livet. Vi har fått ge, men också fått möjlighet för gruppaktivitet och människomöten. Otaliga nya vänner. Så det finns i grunden en glädje och en förnöjsamhet. Jag är stolt, jag är glad, jag är rik. Och sen, vi vet inte ännu, men eventuellt kan delar av vinsten vara en ny rekrytering till föreningen. Väldigt många säger att de vill komma tillbaka. Säg till när ni har någonting. Detta har kunnat genomföras. Föreningen Stundars har ansökt om finansiering ifrån Leader. Leader Aktion Österbotten, Svenska Kulturfonden och Europeiska Jordbruksfonden för landsbygdsutveckling. Så vi har varit välfinansierade. Till denna finansiering så kräver det också väldigt mycket pappersarbete. Så det är det jag sitter och gör den här månaden. För sista oktober har vi slutdatum. Så då ska alla papper vara i skick. Nu är det nu jag får ge tid för frågor. Ja. Lite grann vem jag är. Finns det frågor som inte ställs idag så får man jättegärna mejla mig. Min mejladress finns där längst ner. maria.blomberg@stundars.fi. Och jag tar gärna emot frågor. Mm. Ja, jag får fråga om rekrytering till projektet. Jag gav som exempel Korsholms kvotflyktingar. Det var för barnkalaset. I övrigt så har vi vänt oss till mottagningscentraler. Vi har vänt oss till organisationer som jobbar med nyanlända, nyfinländare. Och så har vi också bland våra bekanta, det är mina vänner idag, som då har gift sig till Finland och har skapat ett eget nätverk. Och de i sin tur är mycket goda dragare att få människor med sig. Det finns en gemensamhet i det här att man är ny i ett land. Så nätverket är större än kvotflyktingarna, ja. Asylsökande, sådana som har fått uppehållstillstånd. Och, Vill ni se ungefär vad vi nådde i våra mått mätt? Ett stolt museum i Österbotten. Jag har lite statistik. Under åren hade vi 20 guidade turer och då räknar vi nästan busslasten, mellan 20 och 40 personer. Så där har vi haft 400 deltagare. Och vid guidade turer så hade vi varit nästan enbart nyanlända. Eller sådana som just har fått, liksom kommit till landet. Så där har språk
språket var det vi har tränat mest. Vi har haft 13 evenemang där målgruppen har varit med som deltagare. Eftersom våra evenemang räknas att alla är tillsammans, så finns det inte projektdeltagarsiffror där. För där är vi allihopa tillsammans. 16 kurser har vi hållit, hantverkskurser. Och 155 deltagare. Så cirka 9 personer per kurs. Och i våra sammanhang är det ganska bra. Mm. Vi är lilla svensk Finland. Och 11 praktiktillfällen, alltså 11 möjligheter att göra jobb. Och 39 deltagare har vi haft där. Så evenemangen har ganska stor procent, eftersom då har vi räknat in allihopa. Men annars hade det varit gruppbesöken och kursverksamheten som har varit de största bitarna. Och praktiken har fått komma med. Sen undrar man ju vilken som har liksom mest bestående verkan. Praktiken har vi ju mött på individnivå. Och då har vi mycket lättare att lära känna varandra. Än vid stora evenemang. Ja. Jag fick en fråga här ifrån Vasa. Hur många deltog i projektet? Men det var det du svarade. Alltså, mm. Totalsiffra. Mm. Nu har jag inte en med här. Vi räknar med 1700. Men då har ju många kommit igen och igen. Men har man varit på en kurs är man en person. Har man varit på två, då är man två personer. Så vi har inte 1700 olika människor, men sammanlagt närmare 1008. Så vi är inte riktigt färdiga ännu. Vi har en vecka kvar som vi har program. Mm. Är det de som har gått in och sen har velat bara liksom, inte bara besöka och delta så, utan nästan som lärare? Mm. Ja, nu får jag frågan om folk som har varit med vill komma in och vara med. Tänker du i föreningsverksamheten då? Mm, mycket bra och ja. Vi har kunnat, till exempel till våran höstmarknad, så erbjöd vi kulturen deltagarna att få ett eget marknadsbord. Så att de då kan vara med som marknadsförsäljare, men att få sälja sina produkter. Och de frågar efter mera hela tiden. Så vi har dem inte i medlemsregistret ännu. Men jag är fullständigt positiv på att snart har vi dem på kroken. Nej, det går inte att sluta umgås. Har du något tips till en förening som vill börja jobba och dra igång ett arbete för att få in fler flyktingar i landet? Har du någonting tycker man ska skicka med oss? Jag får fråga om vad jag har för tips om någon förening vill börja. Och då ska jag nästan säga att se på personresurserna. Och vem känner någon som känner någon som känner någon. Att åtminstone börja bygga kontakter så att man får målgruppen med. För det är inte alla av oss som känner någon som inte har bott här hela livet. Så att börja med de som känner någon och fråga att hej, vad är du intresserad av och så där. Och vad skulle du vilja göra något tillsammans? Är du, ja, att faktiskt det är på personligt plan. Det är klart att nu kan man vända sig till en större grupp också. När jag tänker efter. Man vet någon som håller ett till exempel eftermiddagsspråkcafé. Och då skulle man kunna bjuda in dem till föreningen och berätta om vad föreningen har för verksamhet eller andra vägen. Mycket bra, tror jag. Det finns så många vägar. Tacka så mycket än en gång. Så lämnar vi över till Nina. Tack så mycket, Maja. Tack. Ja, hej allesammen. Och tack för invitationen. Kämpehyggelig att vara här och se det vackra Umeå. Ja, jag heter Sabina Eliasson och kommer från Harsta. För de som inte vet hur Harsta är, det ligger i Norge. En by med cirka 25 000 inbyggare. Och ligger på Norges största ö som heter Hinnøy. Nu är det slik att
Jag är icke från Norge. Jag är från Albania. Flyttade till Norge för 15 år sedan. Så jag har lärt mig norsk. Och där kan slita jag lite också och förstå svensk. Men jag hoppas att det kommer till att gå bra ettervart. Jag jobbar per dags dato på Hashtag Röda Kors. Hashtag Röda Kors är en förening med lång erfaring. Det blev stiftet i oktober 1916. Så snart fyller vi 102 år. Det har 747 betalande medlemmar och runt 250 frivilliga som gör vardagen frivillig insats för Röda Kors. Hashtag Röda Kors äger också frivilliga centralen, där jag jobbar som daglig ledare. Och så har vi en ansatt till som är ansvarig för ekonomin och administration. Så vi är två ansatta som jobbar i vardagen i Hashtag Röda Kors. Anställd. Tack, Annika. Eller, ja. Vi har många aktiviteter i Hashtag Röda Kors, men mesteparten av aktiviteterna våra, det går under det som vi kallar omsorgsaktiviteter. Som dere ser här, alla dessa röda prickar, det är olika aktiviteter som vi driver i Hashtag Röda Kors. Vi är så heldiga att vi har ett eget hus som är med central belägenhet. Och vi har i det huset sker mycket aktivitet. Vi har aktiviteter för barn, som för exempel Barnas Röda Kors eller läxehjälp. Vi har aktiviteter för äldre med besökstjänsten. Vi har tillbud till folk som sliter med ensamhet och psykiska lidelser. För exempel nätverksgrupper eller vi har ett öppet hus på julafton för alla de som är ensamma och inte har någon andra att fira jul med. Vi har många aktiviteter när det gäller flerkultur och migration. Det ska jag komma tillbaka till. Vi har en, i samarbete med tingrätten och domstolen har vi också en vittnesstödordning där vi är på rätt och så vi är in i tingrätten och ger moralsk stöd till de som ska in och vittna i en rättssak. Och det är en aktivitet som är blivit väldigt populär och det är blivit väldigt stort pris från både domstolen men också från de som ska vittna. Hashtag Röda Kors har också ett utstyrsbas där vi lånar gratis ski- och turutstyr till folk som inte har ekonomiska medel eller som ska skaffa utstyr på eget hand. Så att alla har möjligheten till att bruka naturen och till att vara en del av fällskapet. Jag är inviterad här för att snacka om migration och flerkultur. Och det är vi ganska stort i det arbetet. Vi har många aktiviteter som dere ser här, som är ramsa upp. Det första och den viktigaste aktiviteten vi har är det som heter flyktingeguiden. Den startade som ett pilotprojekt i 1999 i en kommun söder i Norge. Men så hade aktiviteten väldigt, väldigt goda resultat så att Norges Röda Kors bestämde sig till att sprida aktiviteten i hela Norge. Så idag är det en nationell aktivitet och drivs i över 100 kommuner i hela Norge. I Harstad startade vi i 2002 och det driver vi till och med idag. Det är ett samarbetsprojekt mellan Harstad Röda Kors, Harstad kommun och Vafjord kommun. Men det är Hashtag Röda Kors som äger aktiviteten och är också ansvarig för driften av aktiviteten. Målgruppen i den aktiviteten är flyktingar och invandrare. Alla bosatta flyktingar och invandrare över 18 år som är bosatta i en norsk kommun får tillbud till att få en flyktingguide. Vi alla vet att när flyktingar kommer till Norge de har en bagage med sig. De har upplevt krig och traumer och de har förlatt allt som är känt och kär och så kommer de till ett nytt land. I ett land där de inte kan så mycket och de förstår inte så mycket av. De har lite kunskap för exempel om Norge och Norge representerar för dem ett nytt språk, ett nytt kultur och nya traditioner. Så när de kommer till Norge så måste de starta ett helt nytt liv nästan från noll.
och det är ganska krävande. När de blir bosatt i en norsk kommun så plejer flyktingeteamen vi har i kommunen till att ge ganska mycket och bra information om hur ting fungerar i Norge. Men saken är att många av de flyktingar som kommer, de har en bagage med sig. Och de får så mycket information som är väldigt nytt för dem. Att de inte klarar att ta in över sig allt det de får förklart. Och akkurat i den punkten kommer i bilden Röda Kors med flyktingguide-ordningar. För vi rekryterar frivilliga som önskar att hjälpa flyktingar i Norge. En flyktingguide är som ordet säger en guide, men en guide in i det norska samfundet. Är en vägledare in i det lokala miljöet. Det är den personen som berättar flyktingar om sina rättigheter och plikter. Vad som är lov och icke lov att göra i Norge. Är den personen som kan berätta eller förklara enkelt ting. Ting som för dig och mig är vardagen, men för flykting är nya ting. Som för exempel, hur finner man jobb? Hur skriver man en jobbsöknad? Hur man ska sätta upp en CV? Vad är en CV? Så många praktiska ting som för oss är vardagen, för flyktingar utgör allt det nytt. Och de tränger någon som berättar dem hur de gör det. Målsättningen vi önskar från den aktiviteten är att flyktingar samman med guiden får snacka norsk. I Norge är det slik att utan norsk kommer man inte vidare. Norsk är nyckeln till både att bli integrerad och inkluderad i samfundet. Utan norsk klarar man inte varken att skaffa sig arbete, fortsätta vidare med utdannelse eller ta en fackbrev. Så det är alfa och omega till att kunna snacka språket. Samtidigt som flyktingar lär lite mer hur systemet och samfundet är organiserat. Och de också lär hur man bygger ett socialt nätverk. Vi uppfordrar hela tiden våra frivilliga guider att de må ta flyktingar med på forskjelliga lag och föreningar hur guiden är medlem i. Slik att flyktingar kan komma i kontakt med många andra nordmän och bli känt i närmiljöet. Så guiden är den personen som är som en dörröppnare för att ta flyktingen med och berätta det hur vi gör ting i Norge och hur samfundet fungerar. När vi kopplar en flykting och en guide så prövar vi hela tiden till att ta hänsyn att de må ha någon fälles. För att en koppling ska fungera är väldigt viktigt att de första mötena är gott organiserat. Så att vi tar utgångspunkt, vi kan lägga både flyktingar och guiden och så tar vi utgångspunkt att de må ha någon fälles. Det kan vara fälles intresser, kan vara samma familjesituation, kanske bägge småbarnsföräldrar, kan vara att de har kanske samma bakgrund, samma yrke. Så de må ha något som de kan snacka om i starten, slik att de blir bättre känt och så kan de bygga relationen vidare. Vi får många gånger spörsmål, ja, kan en flykting och en guide ska göra i lag? Kostar det mycket att vara en flykting och guide? Svaret är att mötet mellan flykting och guiden ska vara uformellt och ska inte kosta något särskilt. Helst ska vara gratis. Vi lever i Norge med en fantastisk natur. Det kostar ingenting att ta en tur upp på en fjäll eller ut i skogen. Det kostar ingenting att plocka bär eller att plocka sopp. Man kan också invitera varandra på matlagning eller till och med en fotbollkamp på TV. Det är ting som vi gör i vardagen och som inte kostar. Men samtidigt är det väldigt viktigt för att skapa relationer. Och vara flyktingguide och vara i den koblingen ska ta kanske, man må mötas kanske en gång i veckan, en till två timmar. Men det är väldigt flexibelt. Det är flyktingar och guider själv som bestämmer egentligen hur ofta de ska mötas och hur länge de ska vara in i den relationen. Det som många av oss önskar är att det går från ett bekantskap som är organiserat via Röda Kors vidare till en vänskap.
Och det är det som har skett genom alla åren. Hur de är kanske 6-7 månader in i aktiviteten, men så ettervärt blir det en vänskap. Och där är den relationen över för Röde Kors sin del. Nu är det så att både flyktingar och guiden är ansvarliga att den aktiviteten och den kopplingen ska fungera. Så de ska finna ut aktiviteter som de själv önskar att göra. De bestämmer själv hur ofta de ska mötas. Och det vi önskar är att flyktingar ska lära sig fortast möjligt norsk. Och vi önskar också guiden att han ska lära och bli känd med andra kulturer. Och lära och laga kanske spännande mat från andra land. Detta är status lokalt vi har i Harstad och Gvafjord. Per augusti i år hade vi 60 flyktingar som är med i aktiviteten som har fått guide. Och vi har 48 frivilliga guider. I tillägg till de lokala till dessa aktiviteter som flyktingar och guiden finner ut på eget hand så organiserar Röde Kors också många andra aktiviteter. Så bland annat, då jag ser här att vi har varit på skidtur. Vi har julavslutning för barnfamiljer. Vi har varit med på tur till Vikingmuseum i Lofoten. Vi inviterar flyktingar och guiden till temakvällar eller till båtturer med världens äldste skunner som heter Anna Rogde och som är i Harstad. En annan aktivitet vi har är läxhjälp och norsk träning. Det är en fast aktivitet som vi har på Röde Korshuset varje tisdag från klockan 3 till klockan 17:30 eller 17:30. Aktiviteten är för alla barn och unga från femte klass och uppöver, både norska och flyktingar och invandrare. Som dere ser, vi har ett Röde Korshus som är ganska stort, så vi har ett par klasserum uppe i tredje etagen där vi driver med läxhjälp och där går mest på fag. Det vill säga matematik, fysik, kemi, samfundsfag. Och där har vi många pensionerade lärare som ställer upp som frivilliga. Och så har vi i andra etagen norsk träning. Och där går mer på elever, flyktingar och invandrare som kommer från vuxenupplärningar. Det är där man lär sig norsk i Harstad. Och över till Röde Korshuset för att jobba vidare med norsk språk, både skriftlig och muntlig. Så det är en fast aktivitet som vi har varje vecka. Vi har en internationell kvinnogrupp som är ett socialt möteplats där kvinnor från olika land och norska frivilliga mötes. Vi har 14 frivilliga och 31 flyktingar och invandrare per dags dato i den aktiviteten. Det är ett samarbete med Harstad kommun och NAV Harstad. Och aktiviteten finner sted på Röde Korshuset på tisdag från klockan 9 till 11. Det som går i den aktiviteten, det går stort sett på hundarbete. Men målet bak den aktiviteten är att kvinnorna ska komma och de får bli känt med dessa norska damerna. De får lära och snacka norsk. De får ställa spörsmål som har med livet demers i Norge att göra. De får råd och vägledning från dessa norska frivilliga vi har på kvinnogruppen. Och strikning eller bruk av symaskin, det är bara medel eller verktyg som man tar i bruk för att etablera den första kontakten mellan de frivilliga och de invandrade damerna. I tillägg till hundarbete så prövar vi med ofta att ha också fagliga tema in på kvinnogruppen. Vi inviterar ofta hälsosystern som ska ta upp viktiga tema som har för exempel barnuppdragelse att göra, kanske kvinna och hälsa i Norge, prevention kan vara någon av dem. Nästa vecka för exempel har vi inviterat brandväsen till att komma och fortälla om brand och säkerhet hemma hos folk. För det går också, det är väldigt viktigt att man har både ryggvarsla och andra ting i riktig tillstånd hemma. Vi också ska ha diverse kurs, bland annat är planlagt en kurs i kosthåll. Hur man lager på en måte god och billig mat som är också sunt i tillägg. Så
Den aktiviteten har vi drivit i snart 10 år. Vi vidareutvecklar lite, men det är på en måte en aktivitet som vi är väldigt gott förnöjd med och det går väldigt bra. Men på tur aldrig sur. Det är ett tillbud till män, både flyktingar, invandrare och norska. Detta egentligen kom som respons till kvinnegruppa, för vi hade drivit kvinnegruppa i några år. Och så kom någon av dessa gutan från Syrien och klagade på att vi tog mer värde på damerna än vi tog på män. Och där fann vi ut att okej, sedan vi har en kvinnegrupp så ska vi starta upp också en mannegrupp. Och resultaten blev aktiviteten män på tur aldrig sur. I den aktiviteten, det som är viktigt är att vi brukar naturen som en integreringsarena. Vi önskar, som vi säger på norsk, att slå två flugor i ett smäck. Vi önskar både och bättre integrering, samtidigt som vi önskar också att folk kommer i fysisk aktivitet och bättre folkhälsan. De har aktiviteter var 14 dag och per dagsdato har vi 13 norska frivilliga och 25 flyktingar och invandrare som är med i den gruppen. Nu är det så att i Norge och kanske också i Sverige att hvis man vill bli känd med nordmän och man vill vara där hur nordmän är. Och nordmän är stort sett till att finna både på fjällturar och på tur ut i skogen. Så därför den aktiviteten är väldigt viktig. För med en gång folk kommer i fysisk aktivitet och blir känd med närområdet ökar också möjligheten att de kommer i kontakt med flera norska. Hur de får bli bättre känd och så kan de bygga ett socialt nätverk ettervart. Detta är en av de aktiviteter som mannegruppen har planlagt för höst 2018. Dessa aktiviteter som de själv finner ut och önskar att göra. Som dere ser, in emellom är också bowling i dessa aktiviteter eller svömming. Och det är att vi har tagit lite hänsyn att vi bor i Norge. Och det kan vara att inte vardag är värdet slik att man kan ta en tur ut. Det kan vara både storm och minusgrader. Så att i de gånger det går inte att vara ute i naturen så har vi prövt att få på en måte till svömming eller bowling. Så är lika väl en fysisk aktivitet. Bara för att hålla kontinuiteten i aktiviteten varas. Multikulturell spelgrupp, det var en önska som kom från några flyktingar från Syrien. Som dock är kanske vet, syriska flyktingar och invandrare ganska flink till att spela både schack och domino och kort. Så de hade lust att mötas på Röda Korshuset och bli känd med andra nordmän som önskar att spela med dem. Och där var det väldigt enkelt och grejt, så vi annonserade det på Facebook. Och detta var från första gången vi hade ett möte på Röda Korshuset. Så det som är viktigt för oss är att skapa fler möteplatser. Fler möteplatser skapar fler möjligheter. Att flyktingar kommer, möter andra norska, snackar norsk, bygger nätverk och blir mer socialt. Och vi vet allesammans att vägen in i det norska samfundet eller i det svenska samfundet går genom lokalbefolkningen. När man blir känd med folk som bor i Harstad så är det lättare för dig att både för flyktingar både till att följa sig integrerat och inkluderat. Internationell kafé, det är också varje torsdag på Röda Korshuset från klockan 11 till klockan 1. Detta är ett samarbete med vuxenupplärningar. Och vuxenupplärningar är som en slags språkcenter där alla flyktingar och invandrare går där för att lära sig norsk. Det är 60-70 invandrare och 20-25 frivilliga som finner vägen varje torsdag på Röda Korshuset på den kafén. Lärarna på vuxenupplärningar, de har tagit en timme av sin undervisning och det har de lagt ut från klassrummen och in på Röda Korshuset. Nu är det så att vi är väldigt centralt i Harstad så det tar bara 3 minuter till att komma från skolan till Röda Korshuset där vi har kafén. För de har funnit ut att en timme varje vecka är väldigt viktig för flyktingar till att praktisera de norska kunskaperna de får på skolan. Och det gör de när de möter
andra norska som är på kafén. Någon av dessa frivilliga, de är stammegäster som de kommer varje torsdag. Men det finns också många andra norska som bara kommer in av och till för att ta en kopp kaffe och snacka med flyktingar. Ofta har också flyktingar med sig uppgifter från skolan. För exempel att den här gången de ska diskutera på kafén, ska vi se klimatändring eller flyktingpolitiken i Norge. Och där diskuterar de dessa teman runt en kopp kaffe och vaffla och kusar sig och snackar med dessa norska frivilliga. Och när de går tillbaka till skolan så refererar de till vad de har diskuterat på kafén. Det är en väldigt fint måte till att lära fort norsk. Också till att bli tryggt och bruka det norska språket. Jag sa till att starta med att vi är så heldiga i Harstad att vi har ett eget hus. Det är Röda Korshuset som ligger väldigt, väldigt centralt. Och varje vecka det är mellan 150-200 flyktingar och invandrare och cirka 130 frivilliga som gör en ukentlig insats på Harstad Röda Kors sina flerkulturella aktiviteter. Så ja. Det är det jag hade tänkt och vidareförmedla idag. Ja. Tack. Ja. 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 Men ja. Ska jag se det? Okej, okay, jag ska se det. Ja, är det någon spörsmål eller frågor? Frågor? Fråga hur många invandrare och flyktingar finns det i Årsta? Ja. Hur många? Det har varit slik att, hör er dock här. Ja, spörsmålet var om det finns flyktingar och invandrare i Harstad och i Kvafjord, vi är två kommuner, och hur många det är. Det finns många flyktingar och invandrare i Harstad och i Kvafjord. Vi har bosatt flyktingar och invandrare. Det har tidigare varit två asylmottag som har varit en i Kvafjord och en i Harstad. Och det kom ganska många flyktingar i 2015. Men det har varit också flyktingar som har kommit tidigare som kvotflyktingar och blivit bosatt i Harstad kommun. Så vi kan estimera att vi har kanske i de sista åren kanske fått in runt 300-400 flyktingar som har blivit bosatt i Harstad och i Kvafjord kommun. I fjol var Harstad kommun har bosatt 113 flyktingar. Och familjeförändring är kommit i tillägg till det. Så det ser sig själv att vi har bosatt ganska många. Utan hur vi finner dem och hur vi rekryterar dem. Och ja, spörs. Hur rekryterar ni dem? Och sen hur marknadsför ni det? Alltså hur berättar ni om det? Hur vi marknadsför det? Och sen också får de någon utbildning, de här guiderna? Får man? Utdanning, får de någon utdanning? Ja. Okej, okay, det första spörsmålet är hur vi marknadsför oss och hur vi rekryterar flyktingguider. Vi har varit väldigt aktiv i sociala medier. Vi annonserar på Facebook. Vi prövar och lägger eller sätter en annons i lokala visa hur vi önskar oss flyktingguider. Och så har vi, player vi ofta och har en reportage i lokala visa hur vi berättar lite vad den aktiviteten är. Och kursen och vem det gäller och hur man går fram för att vara flyktingguider.
Och så är det så att Röda Kors är den största organisationen som är i Harstad. Så att alla de som önskar att göra en frivillig arbete eller som är intresserade och jobbar med flykting och invandrare, de kommer till Röda Kors och spör om vilka slags aktiviteter vi har. Och när vi berättar om flyktingguiden och hur viktig det är för en flykting till att få sin guide som kan visa han vägen in i det norska samfundet, så är det flera som säger ja till den aktiviteten. Ja, så det nästa spörsmålet var om utbildning. Ja. I Röda Kors är det slik att vi har en utbildning som gäller för alla aktiviteter. Det vill säga att alla de som bidrar som frivillig i Röda Kors ska genomföra en grundutbildning som består av en introduktion i Röda Kors där man lär lite om våra principer och värderingar för de, när de går ut av dörren och är in i en aktivitet så representerar de oss. Och därför är det väldigt viktigt för oss att de vet vad vi står för. Och så har vi en förstahjälpskurs på 6 timmar. Man må kunna lära förstahjälp. Och så har vi något som heter psykosocial förstahjälp. Det gäller om det sker en katastrof på en måte, hur man reagerar och hur man hjälper andra. Detta är grundutbildningen. I tillägg har vi det som heter temautbildning. Det vill säga att de som ska jobba med flyktingar och invandrare de går på något som heter flerkulturellt arbete. Det är 3 timmar, en temakurs. De som ska på läxhjälp så de går på det som heter läxhjälpskurs. Så det är egentligen 15 timmars utbildning för att vara klar och vara ute i tjänsten för Röda Kors. I tillägg till det så är vi 2 ansatta på kontoret så att hvis man nu en gång lurer på eller har spörsmål är det bara att ta kontakt med oss på Röda Kors och så bidrar vi med rådgivning och vägledning så att ingen av våra frivilliga ska följa sig utsatt eller alene i den jobb man gör. Ja. Kursen vi, alltså spörsmålet är kursen vi når målgruppa, kursen vi når flyktingar med information om de diverse aktiviteterna vi har. Det är slik att Röda Kors är känt, en känt märkevare och många av de flyktingar som kommer till Norge, de känner Röda Kors från hemlandet sina. Så de har en förhåll till Röda Kors och en tillit förhåll till det. I tillägg till det, jag sa det tidigare på flyktingguiden och på Internationell Café att vi samarbetar väldigt mycket med Harstad kommun, Kvafjord kommun och det är de har en integreringsteam, en flyktingteam och det är de som vidareförmedlar vidare informationen till alla nyankomna flyktingar om våra aktiviteter. I tillägg är vi på vuxenupplärningar på den språkcentret där vi på en måte informerar vad som kommer till att föregå, vilka slags aktiviteter vi startar upp, vad som är nytt, ändringar på aktivitetsplan och så vidare. Så, och så har vi också väldigt god kontakt med diverse invandrargrupper. Som, det är olika invandrarorganisationer i Harstad där vi känner ledaren till diverse invandrarorganisationer och så informerar vi vidare. Så det är vår måte till att gå fram. Ja. Spörsmålet är om det är någon skillnad på en måte, om alla aktiviteterna gäller alla oavsett om man är asylsöker eller bosatt flykting eller icke. Det var spörsmålet. Nu är det så att de flesta av aktiviteterna som läxhjälp, mannegrupper, kvinnegrupper, norsk träning är öppet för alla. Det är för flyktingar, invandrare, asylsökare, you name it. Så länge man har lust att lära sig norsk eller att benytta sig av våra aktiviteter så är det hjärtligt välkommen på Röda Korshuset. När det gäller flyktingguiden, det är kun för de som är bosatta flyktingar. Detta är på grund av när man har varit, nu har vi inte längre mottag, bägge mottagen vi hade, det är lagt ner. Men tidigare när vi hade asylsökare, det var att den situationen var väldigt oförutsägbar. Och flyktingguiden är en aktivitet som för att få full utbyte av det må man vara kopplad i en period. Flyktingens situation har varit väldigt
Asylsökare sin situation var väldigt oförutsägbar. En dag kunde de vara på mottaget, nästa dag kunde de få avslag och resa ut av Norge. Så därför hade vi, eller har vi valt till att inte satsa för när det gäller asylsökare, kun när det gäller flyktingguiden. Alla de andra aktiviteterna har varit öppna för alla. Mm. Det kan ju annars vara väldigt många språk och många... Ja. Spörsmålet är hur de flesta flyktingar kommer från i Harstad. Nu har det varit lite variationer i det, men de största flyktinggrupperna vi har, det är somalier, eritreer, folk från Eritrea och från Syrien. Det är de största flyktinggrupper. Men så har vi andra från Irak också. Afghanistan var för några år sedan, hade ganska många från Afghanistan. Men i det sista nu är Syrien. De flesta. Men syrierna är också de som med liten hjälp de finner vägen in i samfundet ganska kapt. Och de lär fort norsk. Och de är ute i aktivitet som är, eller att ta en utdannelse, eller de är väldigt aktiva och det går väldigt fort med upplärningar med dem också. Har du några tips till slut? Om man är i startgrupperna återigen, har du några tips hur man ska tänka på när man som förening? Ja, om man har en tips till där, visst dock jag vill jobba med migration och integreringsaktiviteter. Ja, det jag kunde tänka mig är att för det första, för man startar med någon aktivitet, är till att göra en kartläggning. Vad som finns, för exempel, i detta området. Om det finns, för exempel, språkgrupper. Det är inte några vits att det startar med språkgrupper när det finns de andra som har språkgrupper. Så prova att finna ut vilka slags aktiviteter och vem som driver de olika aktiviteterna och vad behovet är. Visst behovet är att folk önskar att de får komma sig kanske fort i arbete. Då kanske man dock satsa på att ge en slags tips kursen man på en måte skriver en söknader eller kursen man sätter upp en CV, hur man finner jobb. Så börja med att kartlägga vilka slags aktiviteter finns och vad är behovet för man sätter massa resurser i svink och startar några aktiviteter som många andra gör. Det är det första. Och den andra är att ta kontakt med kommunen, flyktingteamet, de som jobbar i vardagen med flyktingar och med integreringar. Och prova att göra docker känt med dem och att de vet att docker finns och vilka slags tillbud docker har. Och så ta också kontakt med invandrarorganisationer som är i detta område så att de också vet om docker. Har Harstad kommun har de liknande aktiviteter som Röda Korset har? Om Harstad kommun är lika aktiviteten som Röda Korset har, ja. De, ja, Harstad kommun är väldigt glad för de aktiviteterna Röda Kors här. Ja. Och de bidrar också ekonomiskt till och driver någon av aktiviteterna våra. För exempel flyktingguiden. Flyktingguiden är en aktivitet där halvparten finansieras av Röda Kors och halvparten finansieras av Harstad kommun och Gvafjord kommun. Så de bidrar ekonomiskt till aktiviteten. det må du se en gång till. Så jag kan vara säker att jag förstod det riktigt. Nej, men jag står att skämt. Jag skojar därför att vi skojar ju i Sverige om att man går på tur i Norge. Mm. Och det gör vi kanske inte riktigt på samma sätt. Nej, ursäkta.
Nu är det så att när det gäller Norge, och där snackar jag från min egen erfaring. Jag är inte född och vuxit upp i Norge, så för mig att gå tur, det är inte till att gå på en fjälltur. För mig att gå tur är att gå tur i centrum och se på butiken. Så det är min egen erfaring. Men när det gäller nordmän så är det väldigt turintresserade. Och om flyktingar ska vara en del av samfundet, må de vara på de områden hur nordmän är. Det vill säga fjällturer, tur i marka. Där kan man komma lätt i kontakt med andra norska, bli känd med dem, etablera liten kontakt. Samtidigt som det skadar inte att man blir i bättre fysisk form. Och tappa nu en kilo upp när man ska stiga upp i en fjäll. Tusen.